Hallå, idag så tänkte jag göra en liten video där jag typ gör en storytime. Om saker jag har varit med om där jag inte kan förklara riktigt vad som har hänt ordentligt. Kom ihåg, om ni gillar storytime, när jag gör en storytime, så tumma upp klippet. Så kör igång. Det var en dag då jag var hemma, och jag vet att det finns någonting här hemma som är här ibland. Och jag har sett en sak här hemma som, alltså, man inte kan riktigt säga vad det är för någonting. Typ som en ande eller något sånt, som är energi. Och det har jag sett mycket här hemma. Och jag vet att vi har det. Jag har varit med om det hemma hos mamma och sånt. Och det var en gång här hemma hos pappa. Klockan var, jag tror det var på något lov. Så skulle jag prata, och sen vid klockan 12 så låg jag och snackade med en kompis i telefon då. När jag väl snackade med kompisen så var det klockan 11. För jag tyckte jag såg någonting här inne jättemycket nu. För jag var den enda som var vaken. Så jag tyckte jag såg något jätte... Alltså, det är inte jättemycket så. Men alltså, jag typ såg någonting gå här, en skugga typ, bara snabbt som tusan går här lite nett vid jämna mellanrum. Och sen så, när jag väl låg där och snackade, så fick jag för mig så bara, ja, jag ska bara lägga, alltså, jag ska typ bara lägga mig på mobilen. Ni vet, när man har mobilen så här, man ligger på den och typ pratar. Och när jag väl pratade så råkade jag blunda så bara när jag pratade. Sen efter någonting så hörde jag bara, alltså typ så konstigt, som att någon bara gick långt ifrån så. Riktigt så. Närmare och närmare mig. Till sist som att det kändes, alltså jag vaknade av att det kändes som att någon bara typ slog mig så. Alltså typ väckte mig så när det väl var. Så det var liksom, typ så, alltså det var död. Ni skrattar säkert att man är hemma där, men ja, det gör inget. Och det var så obehagligt. Jag blev jätterädd och bara, du, och så sa namnet. Jag ringer upp snart. Så tog jag mobilen och bara tittade vad det kunde ha varit. Det var ingenting, jag hade bara den flickade uppe så. Jag mässade min pappa. Om jag inte mässade en kompis ändå. Men jag ringde upp, alltså jag ville inte nämna namnet på personen. Så ringde jag upp min kompis då. Han slash hon sa då att det kan vara en inbildning. Men grejen är, jag tror inte att det är en inbildning. För det är en känslan att ligga där och få, alltså, när jag hör andetag eller vad det nu är, man bara, och får en liten, alltså, känsla så, bara att någon slår en huvudet. Tycker jag inte låter som någonting som jag kunde ha hittat på eller något sånt. Eller någonting med min mobil att göra. Det var en av de obehagligaste känslorna i mitt liv. Jag har mycket jag kan berätta om, men ja. Ja, det var denna storytimen. Om ni gillar mina storytimes så glöm inte att gilla upp klippet, så ska vi se om jag kan fixa fram en ny liten storytime inom kort. Jag är osäker för att jag tror jag har någon video på grej här. Men vi får se när nästa storytime blir. Gilla, dela, kommentera, och om ni är nya så glöm inte att prenumerera, så hörs vi i nästa video. Ha det bra!